then we're going to have a kickstart with all these people. And I think we're going to have an amazing day, because it's going to be a Pride Festival day also. So are you excited about this? Yes! So, to be continued! Jesus finns här. Och det är små, och får man ett tecken på något sätt, och då förstår man mer. Och, wow, det är sant. Gud är kärleken, han älskar dig. Han älskar dig också. Det är det som är så fantastiskt. Så. Vad häftigt, va? Hello, we met you here in Örebro and you say that you have pain in your feet. Yes. Yes, okay. Stefan, put your hand on her feet and command the pain to leave. Det fan är smärta går i Jesus. I just try to move them now. I just... Okej. Oh my god. Okej. Nej, jag känner inte någonting. Nej, jag känner inte någonting. Här står vem det är som har gjort det här, eller? You look scared. Det är inte jag som har det. Nej, men det vet jag. Det han gör är att bara för att visa att han verkligt blev så. Kan vi vara med det och göra? You look shocked. You look like you almost shocked. Ja, det kom så plötsligt. Ja, wow. This is Jesus. Wow. Hello, we met you here and you say that you have pain in your stomach. Yes. Yeah, okay, the whole day or? For a long time. Oh, okay. Yeah. Peter, just put your hand on her hand and command the pain to go. Yes, feel. Try to feel. Nej! Skojar du med mig? Nej. Jag har inte ont! No. Va? Jag har inte ont i min mage! No pain! No pain! Det är Jesus som gör det. Nej! Jag lovar! Jag lovar! Det är så skönt. Det var Jesus som gör det. Ja, tack så jättemycket. Ja. Jesus, tackar Jesus. Tack Jesus. Ja. Ja, men det är härligt. Ja, det här är härligt. Gud är god. Ja. Hello, we met you here in Örebro and you say that you have pain in, you have pain in your both feet. Yes. Stefan, just put your hands on your both feet and command the pain to leave. Jesus, pain to go. Jesus. And just move them. Try to move them. Nej. Walk a little bit. Wow. Visst är det borta eller? Ja. Wow. Känner ni till Jesus någonting eller? Läs någonting till Jesus. Bibeln står att Jesus la ju händerna på de sjuka och blev friska. Det är lite samma sak. Han har ju sagt att lägga händer på de sjuka och blev friska. Det är precis det som händer. Så att det är inte jag som botar dig, utan det är Jesus genom dig. För att han vill visa att, ni, att han faktiskt finns. So we met this man here and he has pain in his knees. Most of that knee? Yeah. Yeah, okay. Ingenting? På riktigt? Ja, det känns bra. Ja. Det är coolt, va? Ja. Kommer som värme eller? Alltså jag vet inte vad det kändes så. Ja, precis. Nej, det är inte solen. Ja. Vi är kristna. Okej. Vi följer Jesus.
Det står i Bibeln att när vi känner så mycket vad vi ska göra. Vi lugnt gör det. Vi visar det kanske. Vi känner för att vi finns. Det är som ber mycket. Alla kan inte göra det. Alla som är troende för Jesus kan faktiskt göra det. In i Bibeln också. Det är det vi gör. Hur många blir uttryckerna? Mm. Det känns bra. Ja, det känns faktiskt bättre. Gud, vi ser det. Kommer det tillbaka då? Hello, we met you here and you say that you have a pain in your knee right now. Because of, yeah, you have something. Yeah. Okay, Peter, just put your hand on her knee and command the pain to leave. And just move your knee and feel. Try to feel. Yes. The pain is gone? Yes. Yeah, wow. This is good. Okay, just put your hand on her back now. Back, no, not the knee, her back. And command all rheumatism to leave her body right now. Draw kroppen så här. You look surprised. Yes. Yeah, but this is actually Jesus. Peter, tell her. What? Det var Gud som... Det var Jesus som delade det, det var inte jag. Så det är för att han älskar det. This man here, he has pain in his foot. Right? That one? Okay. The command is pain to leave right now. Amen. Känner jag. Ja, det är bra. Det är bra? Det är bra. Ska vara helt bättre? 99%! 99%! Det var 99%! The man here, he has pain in his knee. So just pray for him, Peter. Och så var jag känd. Är det bra? Wow. Ja, nästan. Men be en gång till då bara. Lägg på igen. Så bara befall det sista och släppa. Det är bra. Wow. Glory. Wow. Hello, we met you and you say that you have pain in your head. Yes. Okay. And Peter, just put your hand on her head. And just feel. Try to find a headache. Okay, the pain is gone. Yes. Yeah, this is good. Just put your hands on her shoulder also. Both. Both shoulders. And just move it like this. Oh my gosh, a little. Nope. It's just a little bit there. Yeah. Just put them again. Once more. All the pain is going to go. Oh, the shins a little. Yeah. The shins a little. Yeah. It's just constant. I can't even describe it. Just put your hands again. Jag just move them. Känns konstigt. Annorlunda. Yeah. But the pain is gone? Yes. Wow. This is good. What happened? Peter, what happened? Jo, du sa att Gud älskar dig. Han är bättre än sin död. Så han hanterar oss alla. Okej, därför. Så det är Jesus som har gjort. Jesus som har gjort. Hon gillade mig. Met this lady here, she said, Christian, and you have pain in your back. Let me pray for that. Tack telefonen för att du fullbordade och fullbordade. Fullständigt läkning. Allt som är som vanligt. Så känner jag. Ja. Är det bra? Ja. Du är helt ärlig mot oss här nu. Ja. Men du är ju kristen så du vet ju. Du vet vad det är. Härligt. So we met this lady here and she has pain in her back here. So can you pray for that? Det den här sidan här. Där. Får jag lägga handen här? Så då. Jag befaller all smärta på nu. I Jesu namn. Fullständig läkning. Jag får liv och läkning här. Om du lägger handen här. Jag får liv och läkning här nu. Fullständig läkning. All smärta går nu i Jesu namn. Tackar dig folk. Fullständig läkning här nu. Att allting ska försvinna. Liv och läkning. Nu i Jesu namn. Amen. Och så bara känna efter igen. Om du rör dig igen. Känna efter.
Hur känns det då? Hej, reklam. Det är så härligt. Underbart. So, now we've been out in Örebro and it has been an amazing day. We have seen many, many people heal. Somebody was deaf, actually got their hearing back. And has it been, have you healed some sick people today? Yes. Has it been good for you? Yes. Well, will you continue? Yes. Of course. Wow. Amazing. This is for you also. If you want to connect to us, you can find us from the lastreformationsweden.com. Just connect and we'll get you started. To be continued.